Hej, jag heter Silvana och jobbar som språkstöd i Växjö kommun. Jag har tidigare bott i Syrien. Idag är det 19 november. Det är kallt här i Sverige. اليوم هو 19 من تشرين الثاني والطقس بارد هنا في السويد. Samtidigt kommer idag en grupp personer från Sverige till Amman i Jordanien. في نفس الوقت جاء اليوم مجموعة من الأشخاص السويديين إلى عمان في الأردن. De gör en kunskapsresa till Jordanien och ska främst studera flyktingfrågor i landet. وهم يقومون بجولة استكشاف في الأردن وبداية سيدرسون وضع اللاجئين في البلد. So, nu flyger vi till Amman. Nu har vi dimpt ner i Amman. Det är svensk sommarvärme här de första dagarna. Amman är en gammal boplats. Jordanien är ett land som annars består av ungefär 80% öken. Och i det här landet så är vattenbristen en realitet. Man importerar vatten från grannländer. Döda havet vid jordens lägsta punkt kommer exempelvis sannolikt att försvinna. Det sjunker med ungefär 1 meter varje år. Ja, vi har knappt hunnit landa med Turkish Airlines flygplan innan vi gör första studiebesöket i Amman. Och det är ju på Röda Korset, men det heter ju i dessa länder Röda Halvmånen. Man arbetar här intensivt med hjälp och stöd till landets flyktingar. Ja, i den här filmen så besöker vi under en dryg vecka verksamheter som alla arbetar med att lite försöka reparera alla de skadeverkningar som krig och konflikter åstadkommer. Det är bra att veta att det finns så många människor i ett sånt här land, Jordanien, som är inställda på att hjälpa. That you know the big crisis that took place here in 1948. Actually, where you're sitting now is the location of the first tent that provided medical services for the Palestinian refugees when they came. So you're here in the middle of the camp.
So many refugees now they arrived in Europe, and not one way or another. Some people, okay, they say we would welcome them, we would try and ease their suffering, but if it's going to affect you, you start to stop. Nobody wanted to listen, and only when the refugees started to arrive in Europe, when migration started to become the issue. Everybody wants to talk about migration, everybody wants to talk about refugees. I just want to answer your point, because I'm sure you will be discussing things with others, with other organizations. If you come, we will be very pleased to see you again. You take care, and all the best. We would also thank you for your time and this opportunity. I have something small from Solovs, the community of township. Okay. So we would love to give it to Shukran you. Shukran, Yasinti. Shukran. Thank you. Shukran, okay. Okay. You're most welcome. And we will continue the program with them, Your Excellency, to complete the presentation. Idag anordnar Röda halvmånen en fest för främst syriska flyktingar med goda samtal, god mat och dans och möjlighet att få glömma krig och flykt från hemmet åtminstone en stund. Yes, it is a group session or workshop for the children. So these kind of things kind of we just provide a hand and give a space and forum for them to interact. How are you? How many brothers? Eight of each brother.
Söndag morgon i Amman och vi besöker Fatayat Society som bedriver dagverksamhet för unga kvinnor med funktionsnedsättning. Man samarbetar med individuell människohjälp bland annat, och det man tillverkar här, det kan man återfinna i IEMs butiker i Sverige. Universal world created this and we adapted. We weren't in, but people in my age, they were coming to school like me, blind. But it was, I liked the course. Don't you see, we have summer clothes on, and we're inside Phoenix. I took Swedish people worked with us. We were wearing winter clothes. They left and I left. That's a good idea. But it wouldn't be any chocolate in mine. مارس نشاطات يجي يشوفوا يشتغل طلع إنتاج يعني فترة فترات كان شغله يوصل للسويد. صحيح. الكياس اللي لافندا والجناين ونحطهم بكياس ينشروا يروح للسويد يبيعوه هنا. فهي يعني لما أنت تشوف في تقدم مش معزول ومتروك في البيت لحالها. Gruppen besöker här Kvinna till Kvinna, en organisation som är verksam i många länder i världen. Deras kontor i Amman öppnade 2004. De arbetar med att försöka stärka kvinnors rättigheter och kvinnors deltagande i samhället. Besök gärna deras hemsida så får ni all information. So it's an exciting year where we see a lot of opportunities to raise the voices of women in Iraq, in Syria and other places. And we believe that it takes time to strengthen organizations, so we are not one of those partner and donor that come in, do something, get out. But we believe that we need to work with organizations for a longer time, which means 6 years, maybe 9 years, maybe longer. And I think everything is working against women's rights, I would say, through our partners to make sure that the voices of the women are part of the process. First, to begin with, working in Jordan, as you know, as Luz mentioned now, Kvinna works in conflict countries. However, Jordan is considered not a conflict zone, but rather a conflict-affected country, given to the surrounding problems that are, whether it's the Syrian refugee crisis, the Iraqi before, the Palestinian. So it's not a conflict zone, but rather a conflict-affected country.
Also, to be frank, I mean, I'm attending the International NGO Forum once a month, and I would say 90%... You can't compare people from Baghdad or people from Nasaya and minor villages. Ja, det går att göra det här på hela. Idag besöker gruppen från Sverige den svenska ambassaden i Amman. De träffar först den svenska ambassadören Erik Ullenhag. På svenska ambassaden bjuds vi på Arvid Nordqvist kaffe. Inte det sämsta. Ambassadören berättar om Jordaniens historia. Det råder lugn och stabilitet, men landet är ju omgivet av oroshärdar. Det är 3 timmars bilresa bara härifrån till områden som behärskas av Daesh, IS. Så snabbt, va? Här valde man lite mer, och det där är ganska, med min begränsade bild av Jordanien så far, så är det en ganska, tittar man historiskt sett så är det ganska mycket så man har liksom jobbat. Man är lite mer modererad. Ett svenskt publik med syrierna som har kommit nu, ni kan det här, va? Men syrier är generellt sett hyggligt välbildade. Syrierna som har kommit till Jordanien är det dock inte. Alltså, det finns väldigt bildade syrier här, men det är huvudsakligen jordbruksregioner man har kommit. Vilket innebär att du har en, kanske en lägre utbildningsnivå bland syrierna som befinner sig här än bland majoriteten av syrierna som har kommit till Sverige. UNHCR i min bild, ni kommer se det själva, gör ett fantastiskt jobb på plats. De blir periodiskt kritiserade med viss rätt från en del civilsamhällsorganisationer att de jobbar så nära regimen. Sen är det ju den skönaste staden i Europa. Vi har studiebesök varje dag från hela världen. Vi kommer. Och det kan ju vara någonting med samarbete med Amman eller andra städer i Jordanien. Hur man kan skapa en grön stad. Sedan så klagar du lite på det här med symbol och... Ja, så kan vi ju förklara att kopplingen till Växjö här. Och så får du den också. Jag kan berätta att Sveriges grönaste stad missade tåget en gång i tiden när man skulle ha tåget. Mm. Det kan vi hålla upp slips under framtid och kopier. Så jag håller upp den. Det passar bra till. Sen här hälsningar från en medarbetare som är med romska frågor. Katarina som ja, är forskare. Hon skulle säga att jag skulle hälsa tillbaka. Hälsa tillbaka. Hon är jättebra. Vi är ju ett län som också gör mycket hantverk. Mycket av renhorn och så vidare. Men mycket annat också. Och det här är ju då ett hantverk som du ska vara väldigt försiktig med för att bibehålla den. Du har Norrbottens signatur på den. Ska man vara försiktig med en vanlig smak? Du får inte dra för hårt i den för att möta ut den för tidigt. Tack ska du ha. Tack så mycket. Så det är Småland, Skåne, Norrbotten. Ingen värme? Nej, personal då. Mm. Så man kan göra lite eget program i det stora programmet. Det blir ett utbyte, absolut. Mm. Det verkar som många måste ha haft en ganska tufft 2015 mycket att göra i alla fall. Mm. Ja, som det har varit här också kan jag väl säga. Vi kommer att presentera oss medan vi gör våra respektive. Liksom. Problemet är ju att syriska medborgare egentligen inte heller är på resa in i Jordanien. Även här är man viserings- eller man måste ha ett inresetillstånd för att komma in. Extrema våldsbejakande liksom grupper som IS då. Sen var det stort för det kan man ju... Let us go, Sverige, Jordens mun. Att vi ska...
22 november. I Sverige är det blåsigt och kallt. اليوم هو 23 من تشرين الثاني والطقس بارد مع هبوب الرياح هنا في السويد. I dag besöker gruppen från Sverige och en hosier i Amman. I Amman arbetar UNHCR med syriska flyktingar som flytt från kriget. De flesta syrier vill helst tillbaka till sitt hemland. Men i Jordanien kan de få en fristad. UNHCR hjälper flyktingarna i Jordanien. De kan också ibland hjälpa dem att få flytta till ett tredje land, kanske Sverige. Gränsen mellan Syrien och Jordanien är nu mer eller mindre stängd. Men UNHCR har länge funnits på plats vid gränsen. De har delat ut mat och filtar. UNHCR arbetar också i ett av världens största flyktingläger, Zaatari. Det ligger i Jordanien, nära Syriens gräns. Där bor cirka 80 000 syriska flyktingar. What about the bus? What about the lunch? Some kids have told me that why they don't go to school, they don't have a second pair of clothes. Right? But again, the children who have been out of school for more than 3 years will be targeted by the catch-up program. And we have two families waiting, as I mentioned. This is a chance for you to have like a nice discussion. You can ask questions. They know you're coming. Okay, I can do it. Thank you. In
رحت على المنطقة اللوفية وكمان بعلم طاب الطائرة اللي هي البويبول اللي هي طاب الطائرة. شكرا. Arrested from not having papers or anything like that, it was so quickly. We just to get legal assistance, which is also what we do. Ja, här är mitt kontor i Växjö. Nu ska vi träffa Lika som har jobbat som språkcoach här på jobbet. Ja, nu är det ju så här att jag ska åka till Jordanien och här är Lika. Du har jobbat här, du har jobbat som språkcoach Lika, eller hur? Mm. Ja. Och nu kom vi på det att dina föräldrar bor och dina syskon bor i Amman i Jordanien. I Jordanien, ja. Så då tänkte jag att vi skulle hälsa, eller att jag skulle hälsa på dina föräldrar. Ja, gärna. Tror du att det är möjligt, Lika? Tror du jag hittar dit? Ja, ja, du ska. Hur kan jag göra? Ska jag åka taxi? Ja, du kan bara åka taxi dit och ge honom adressen. Okej. Så tar din pappa emot mig sen då? Ja, ja. Ja, det blir jättebra. Ja, ja. Det blir kanon. Då försöker vi med det, så åker vi till Amman nu. Jaha. So we are not, it's not far away from here? I درجة هون. Okay. وهلا تحت في كواكب. شوف. عندك نفس هذا، حياته أنا هاي تحت عندي. ها؟ طول طريق يصور الزرقاء، قلت هاي الزرقاء، صار يصور فيها. يعني بحبوا الشرقيين هم خاصة السويد يعني. ناس السويد أحسن دولة بالعالم. بشعبها ناس حياديين وبحبوا كل الناس بالضبط يعني. ومستقبلين كثير لاجئين يعني. كويس للبطن. في عندي انا من المزروعه. الله يطول عمرك. الله يطول عمرك. احنا بالاصل من يافا. احنا من جمزم. You calling Lika? Is she calling Lika now? لقاء اتصل مع لقاء. في جمزم كل يحكي يلا. You can speak, okay. Hey Lika. Hej, vad... Hej, hör du mig? Ja, jag hörde jättebra. Ja, vad roligt du. Ja, roligt. Allting är bra här du, så att vi är... Jag är och hälsar på din pappa och mamma och din syster nu. Ja, ja, bra. Ja. Fick lika. Anna, jag fick lika, lännu haka kdir anni. Inna nas bihbuki. Ja. Jalla. يا لقاء هاي ليكا هاي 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 يا كيل كيفك لقاء شو اخبارك انا ما بعرف يا عم صورني وانا عم بحكي معك بس الولد علي يعني يلا سلام اوكي لقاء كيفك لقاء شو اخبارك ان شاء الله خير احنا مبسوطين كيفك يا بابا الحمد لله ان شاء الله زينك نتمنى لك التوفيق سلام للجميع Det finns cirka 1,4 miljoner palestinska flyktingar i Jordanien. Här är Bakka flyktingläger från 1948. 120 000 palestinier bor här, numera i enkla hus istället för tält. Idag besöker vi en skola med palestinska elever. 1300 elever går här
Och från Åseda skolan i Sverige så lämnas presenter och brev. I wish also to tell you about that Baqa has the lowest prevalence of chronic of all camps. Dr. Fouad will tell something about that. 9%. But also 46% of Palestinian refugees in Baqa camp do not have health insurance. No, yeah, the deputy. Yeah. Are you the deputy? I will talk about the definition of school parliament. It is a council composed of members of a group, representatives elected by the students of the school, free vote. This council discusses all the matters relating to students, support on the principles of democracy and freedom to build candidates. We have a classes from 8th grade until 9th grade. Okay. And I have been in every grade and talked to the students what we are going to do here in Jordan, and we are going to meet the students and so on. And they want to give you a little gift. We have a lot of them. And we will leave it here, and you can show it to them. Raise your hand. Thank you. It's a letter from students. Yes, so they have longer days. Yeah, yeah. Yes, and we have 16 subjects. Yeah. Jag. Yes. Jag. Heter. And your name. What's your name? Jag. Jag. Heter. Jag. There's another one? Where? No, she's on. Frågan är, nu ska jag till statliga skolorna runt. Titta, vad heter det sen? Kudusun illah, kudusun al-kawi, kudusun illazi la yamutu rhamna. Kudusun illah, kudusun al-kawi, قدوسن الذي لا يموت ارحمنا قدوسن الله قدوسن القوي قدوسن الذي لا يموت ارحمنا المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك
كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفاف يومنا، واغفر لنا خطايانا كما نغفر نحن لمن أساء إلينا، ولا تدخلنا في التجارب لكن نجنا من الشرير. Typ hade bara jag och Ola åkt till exempel, ja. Så måste Ola sitta där framme. Han får sitta här nice. Mm. Skulle du säga det är 2-3% som är sådana här jätterika? Här? Ja. Nej. 20 kanske, 30%, 40. Alltså det är jättemånga. Men det kan inte 40% av alla som bor i Jordanien. Alltså, ja. Det är. Men om en tredje, 20, det är 3. Stort studiebesök från Sverige idag här på Ali Hussein Society. Och alltid trevligt att ha besök från Sverige, mitt gamla hemland. Jag hette, innan jag gifte mig här nere i Jordanien, Margareta Lind. Jag växte upp i Södertälje, men har nu bott här i Jordanien i väldigt många år, faktiskt 53 år. Och förutom att bilda en stor familj, jag har 5 barn och nu har jag 15 barnbarn, så har jag ägnat mitt liv mest att bygga upp en organisation som heter Ali Hussein Society, som tidigare kallade för Rehabilitation and Education for Children with Disabilities. Nu har vi ändrat namn, alltså vi kallar föreningen Ali Hussein Society för Education and Inclusion, Training and Inclusion. Vi försöker bli ett registered and recognized träningscenter för sjukgymnaster, arbetsterapeuter och så vidare, andra inom rehabiliteringsområdet. Och ja, vi har haft stor tur att få en hel del hjälp från många olika länder, olika organisationer och även från Sverige. Och just idag har vi detta fina besök från en hel grupp personer från runt om i Sverige, ända uppifrån Kiruna ner till Göteborg tror jag.
Jättefint. Stort intresse tydligen för vad vi gör. Och vi hoppas på fortsatt kontakt. Vi har fortfarande mycket att lära oss här. Och speciellt från Sverige. Där allt, som när man ser det härifrån i alla fall, verkar vara så perfekt. Fina, underbara, gamla Sverige. Tack. Det startades under engelska mandatet här. Och vi la vårt resor i rött och inte fel. باسم ربي طهرته والرب هو الله وقد ظهر لنا. Ja, idag fredag så besöker vi Petra, en stad uthuggen för hand och i sten. Den grundades cirka 400 år före Kristus och räknas precis som min nuvarande arbetsplats, Arbetsmarknad Vuxen, som ett av världens underverk. Staden skapades av nabateerna, ett handelsfolk som slapp hosta upp 650 spänn i inträde. Men det var det ju värt.
القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين Det här är Cecilia Udén i Amman. Jag fylls alltid av en stor vördnad inför människor som ägnar sina liv åt att försöka laga världen. På hebreiska heter detta tikkun olam, ett begrepp inom judendomen som till exempel anammats av rabbiner för fred, en grupp som slåss mot vräkningar av palestinier i östra Jerusalem och som skyddar palestinier på Västbanken mot arga bosättare nu under olivskörden på hösten. Jag beklagar att jag inte fick möjlighet att träffa er under er resa i Mellanöstern. Jag var i Gaza, en plats på jorden som verkligen skulle behöva lagas på alla möjliga sätt. Men trots att jag inte fick träffa er så är jag ganska säker på att just ni ägnar er åt det som kallas tikkun olam, att laga världen. Därför sänder jag denna hälsning till Regionförbundet Syds resenärer och introduktionsenheten i Växjö och alldeles särskilt till Emma Gustafsson med en förhoppning om att vi kan träffas en annan gång, kanske rent av i era trakter. Jag råkar ju vara sommarölänning. Cecilia Udén för Regionförbundet Syd i Amman. Thank you.
Låt oss njuta